För hjälp av Googles kalender. För in alla återkommande händelser, exempelvis undervisning onsdag klockan 8.40-10. Klicka på Redigera och fortsätt att skriva. Klicka på Upprepa varje vecka och på onsdagar. Du börjar direkt och slutar sista veckan på terminen. Spara och spara. Då ligger det kvar vecka för vecka ända fram till jul. Jag vill färgkoda den här händelsen. Allt som har med skolan att göra kan vara rött. Välj färg genom att klicka här. Jag vill inte ha någon avisering så det klickar vi bort. Om jag vill att den ska påminna mig någon gång så kan jag skriva in det här. Om jag delar ut min kalender så kan jag antingen vara tillgänglig eller upptagen. Är jag tillgänglig så ser jag de som jag delar kalender med vad jag gör. Annars står det bara Upptagen. Synlighet. Det går att dela händelser med andra. Men läs mer om det här. Riktigt fiffigt är att man kan länka in exempelvis den presentation man har gjort för det pågående arbetsområdet. Hitta den i din Google Drive och klicka på Välj. Och så vill jag ha in terminsplaneringen för hela terminen som jag kan starta lektionen med och visa eleverna. Dessa dokument har jag även länkat in i elevernas slöjdportfolio så att de kan se allt där. När jag klickar på Spara i en upprepad händelse kan jag välja om jag vill ändra alla händelser eller bara den aktuella dagen. Men nu ligger terminsplaneringen här. Hur långt har vi kommit? Detta är ett levande dokument som jag kan ändra allt eftersom att terminen löper på. I elevernas slöjdportfolio har jag ställt in att dokumentet endast kan visas, men jag kan ändra allt om jag öppnar det här. Här lägger jag även de länkar till det som jag kommer att visa eleverna. Då är det lätt att hitta och vi spar tid. Jag kan också se precis hur många gånger vi har på oss och var vi är och vad som ska hända. Så Terminsplaneringen har jag tillgång till och jag har tillgång till bildspelet som ligger här. Jag kan starta det direkt och visa lektion för lektion. Så det gäller att samla allting här. Exempelvis till nästa vecka har jag glömt ett mönster till Matilda eller om jag har något annat som jag måste komma ihåg. Den här rutan kan bli precis så stor som jag vill ha den och är inte begränsad som min papperskalender. Klicka på Spara. Endast denna händelse. Ja, denna text vill jag ju bara ha här, så då sparar jag endast denna händelse. På det här sättet kan jag sedan lägga in alla mina lektioner och hur hela min kalender ska se ut. Just den här veckan kan min personliga kalender se ut så här. Jag kan tända om jag vill se min kollegas kalender. Hon kan antingen visa mig vad hon gör eller så kan det stå Upptagen. Det finns många möjligheter med Google kalender. Jag använder också kalendern som att göra-lista. Blir det inte just den dagen, ja då kan jag flytta texten vidare till nästa dag eller vecka. Om man har lite olika uppdrag så lägger man helt enkelt in vad man ska göra. Man skriver vad man kommit överens om med personen det gäller och man kan lägga in länken till sin presentation med det man håller på att jobba med. Allting blir samlat och strukturerat på ett och samma ställe så man slipper leta efter sina filer. Personer som jag samarbetar med regelbundet ligger också inlagt. Här kommer fotografen och här har vi länken till vårt planeringsschema som vi bestämmer bit för bit. Då vet både fotografen och jag vad vi har att jobba med. På samma sätt kan jag jobba med programmeraren och se vad han har på gång. När jag kommer på någonting som behöver fixas eller diskuteras så kan jag lägga in det här och så har vi ordning och reda och struktur på vårt arbete. Genom att färgkoda med olika färger så ser jag att en vecka innehåller lagom mycket av allting. Lila är färgen för träning. Lite tid måste även finnas för eget slöjdande. Och sen händer olika saker framöver vecka för vecka. Till exempel bemärkelsedagar. Då lägger jag in de här och upprepar varje år så att jag inte missar att syrran fyller år. Med ordning på min kalender så slipper jag stress och oro över att glömma saker.